klockan har blivit kvart över, så jag tror vi drar igång så småningom. Jag heter Dirk Hamda Koning, jag är professor i husdjursgenetik och vice dekan på VH-fakulteten. Och det är mitt ära att moderera idags lunchseminarium värt att veta kring One Health för djur och människor är One Health Welfare nästa steg. Och det är ingen mindre än Lotta Berg som kommer att introducera den här ämnet för oss. Och Lotta är professor i Skara inom husdjurshygien, om jag har inte läst fel. Men jobbar med en hel del ämne i en hel del djurslag, inklusive arter som vi odlar i vatten. Vad är viktigt för idag är att Lotta är också SLUs representant i One Health Sverige, så hon är absolut rätt person att prata just om detta. Om ni har frågor som kommer upp så spara dem till efteråt, men skriv dem gärna i chatten, då tar vi dem efteråt. Vi har ungefär en halvtimmes föreläsning och sen en kvart för frågor och diskussion. Och med detta sagt vill jag tacka er alla att ni är med och Lotta, the floor is yours. Tack så mycket. Jag är då alltså veterinär i grunden, som ni som har lyssnat och har förstått. Sysslar med allehanda djur, framförallt lantbrukets djur, men även då bland annat fisk och stundom även sällskapsdjur och försöksdjur. Sitter stationerad i Skara, men är ofta i Uppsala och samarbetar och har anknytning även då till det som kallas för Nationellt centrum för djurvälfärd, en centrumbildning inom fakulteten. Så att jag jobbar mycket med djurskydd, djurvälfärd, men också med One Health-frågor, alltså frågor kring hälsa som ju är nära kopplat till djurvälfärd. Och jag tänkte förklara lite hur. När vi pratar om djurvälfärd hos djur så är det då deras hälsa och beteende. Pratar vi för människor så är det människans hälsa och beteende. Och upplevelser. Djurvälfärd handlar ju då alltså om hur djuret upplever sin situation. Är det friskt och glatt helt enkelt? Får det sina behov tillfredsställda? Kan det utföra de beteenden som de har stark motivation för? Får det foder och skydd mot väder och vind behöver? Har den artfränder och så vidare? Ur djurets perspektiv. Vi pratar ju också om djurskydd. Och det är lite mer vad människan gör för djuren. Alltså att vi förser dem med förutsättningarna för en god djurvälfärd. Vi förser dem med foder och vatten om vi nu pratar tamdjur. Vi förser dem med hälsovård och sjukvård om de blir sjuka. Vi förser dem med tillräckligt med plats, med en ren liggyta. Vi förser dem med artfränder och så vidare. Det är vårt ansvar och det är djurskydd. Djurskyddslagen talar inte om för djuren vad de ska göra utan den talar om för oss som djurägare eller djurhållare vad vi ska göra. Och resultatet blir förhoppningsvis god djurvälfärd. Pratar vi djurhälsa så är det ju alltså något som ingår i djurvälfärden. Har man väldigt ont för att man lider av en sjukdom eller mår illa eller någonting, det vet ni själva, då är välfärden nedsatt. Och det gäller även djuren. Så att hälsa är en viktig del i välfärden men inte den enda. Det finns folk som har ägnat hela sitt forskarliv åt att diskutera vad innebär begreppet hälsa hos människor och djur. Jag ska inte fastna där, men lite grann så brukar man prata om hälsa som frånvaron av sjukdom och lidande när det gäller då olika hälsoproblem. Det kan ju handla både då om att man inte mår dåligt av en smittsam sjukdom, men det kan också vara icke-smittsamma sjukdomar som man inte har eller i alla fall inte känner av. Ämnesomsättningsstörningar av olika slag till exempel. Man kan prata övervikt, vi kan prata diabetes. Hormonstörningar. Sen har vi också sånt som då är till exempel miljörisker som man exponeras för. Och där det är samma väldigt ofta för oss och djuren. Så att allt det här kan påverka. Jag vet inte om ni kommer ihåg när man skulle borra den här tunneln genom Hallandsåsen. Det gick ju inte så bra. Det tog många år innan det var klart. Då använde man ett preparat som hette Rockachill för att täta berggrunden där.
Och man upptäckte efter en tid att det där var väldigt, väldigt giftigt, för det läckte ut i grundvattnet. Och det man upptäckte det på var att korna som drack i området från olika vattendrag blev sjuka. Och då kan man ju gissa att det finns en spridning även till människor. Så att djurhälsa är så att säga frihet från i alla fall sjukdomar som ger så att säga kliniska symptom. Sen kan man diskutera att om man har en tumör fast inte vet om den för att man inte har några symptom, är man då frisk eller sjuk? Men jag tror vi lämnar den rent filosofiska delen i just det här föredraget. Så kan man då diskutera vad är ett djur? Jag får ibland när jag pratar om då zoonotiska sjukdomar, det vill säga sjukdomar som kan spridas mellan människor och djur och tillbaka mellan djur och människor i olika riktningar, så får jag frågan, ja men varför kan vi människor få djursjukdomar? Ska inte de hålla sig till djuren? Och det kan man ju tycka i sitt stilla sinne, men rent biologiskt så är människan ett djur. Vi är ett djur med väldigt speciella förmågor. Det är mycket vi kan som inte andra djur kan. Men rent biologiskt, vår uppbyggnad, våra celler, våra funktioner i kroppen är till väldigt stora delar lik andra djur. Så att det finns sjukdomar som kan drabba både nötkreatur och människa, eller nötkreatur och får, eller får och grisar, eller älgar och salamandrar. Alltså, i vissa fall är det smittsamma sjukdomar som drabbar närstående djurslag, och ibland är det väldigt brett spektrum av djurslag. Och detsamma gäller ju de icke-smittsamma sjukdomarna, de här ämnesomsättningsrubbningarna eller miljöexponeringarna, miljögifterna. Det är inte i mina ögon konstigt att vi människor också drabbas av sånt som drabbar djur och vice versa. Och man säger ju att ungefär 70% av de infektionssjukdomar vi har hos människor idag är zoonotiska. Alltså kan drabba både människor och djur och spridas däremellan. Inklusive då en alldeles särskild variant som då jag kommer att prata lite mer om idag, nämligen antibiotikaresistens. Alltså det handlar ju då om bakterier som är motståndskraftiga mot antibiotika. Och de bakterierna sprids precis som andra bakterier. Det vill säga att om den bakterie som är resistent kan drabba mer än ett djurslag, så kan även resistensen det. Så att här, nu har vi pratat lite om djurhälsa, djurvälfärd. Men det anknyter ju till vad hälsa är för människor. Och där pratar ju WHO om att hälsa är ett tillstånd av fullständigt fysiskt, psykiskt och socialt välbefinnande. Det är ju det kanske få som kan skriva under 365 dagar om året. Men det man vill betona med det är att det inte bara är frånvaro av sjukdom eller frånvaro av funktionsnedsättning, utan hälsa är ett större begrepp än så och handlar om både fysisk och mental hälsa. Och det är så vi brukar resonera även på djursidan. Och vad är då One Health, alltså en hälsa? Och det är ett synsätt eller en approach som går ut på att inse att både djur och människor och miljö är delar i samma hälsosystem och agera därefter. Och det innebär att en massa olika expertis behöver jobba ihop. Det kan handla, och här har vi den här på engelska, men det kan alltså handla om miljövetare, om ekologer, om veterinärer, läkare, folkhälsovetare, molekylärbiologer, mikrobiologer, hälsoekonomer och så vidare. Så man har med väldigt många olika experter som på olika sätt har att göra med djurs, människor och miljöns hälsa. På alla nivåer. Det kan vara den individuella hälsan för den enskilda individen. Det kan vara på populationsnivå, det är en grupp människor eller djur, eller både och. Eller hela hälsan för hela ekosystemet i en viss region till exempel. Och här pratar vi då om zoonotiska infektioner, det vill säga då de här som smittar mellan människor och djur. Och det kan vara bakterier, det kan vara virus, det kan vara parasiter. Det kan vara vad vi kallar för vektorbruna sjukdomar, alltså sjukdomar som sprids med något annat litet kryp, vanligen till exempel myggor eller fästingar. Exempel på det kan ju vara malaria eller sån här TBE, hjärnhinneinflammation eller borrelia till exempel. Det kan vara, som jag nämnde förut, resistensfenomen som är ju vanligast när det gäller bakteriella sjukdomar, men man kan ha även virus som är resistenta mot behandling
och parasiter inte minst. Här kan vi också prata om biologiska hot, biologisk krigsföring. Man kan prata om livsmedelssäkerhet. Alltså, är den mat vi äter säker att äta eller riskerar vi att bli sjuka av smittsamma ämnen? Sen finns det också så att har vi en livsmedelssammansättning som inte är bra för oss så kan vi bli sjuka av den orsaken. Men pratar vi zoonoser så är det ju då till exempel om man får salmonella genom att ha druckit salmonellasmittad mjölk som inte har varit pasteuriserad. Här ligger också ett komplex kring hur vi interagerar kring de här sjukdomarna. Interventioner. Övervakar vi dem för att se om det är smittspridning på gång? Försöker vi minska förekomsten av vektorer, till exempel myggbekämpning? Vacciner, behandling, rengöring och så vidare. Det är väldigt populärt just nu. Men det är inte så att One Health bara handlar om smittsamma sjukdomar, utan vi tittar också på det som kallas för komparativ medicin eller translationell medicin, där det handlar om att titta på sjukdomar som förekommer hos både människor och vissa djurslag. Jag nämnde förut metaboliska sjukdomar, ämnesomsättningssjukdomar, cancer, hjärt-kärlsjukdomar. Där kan vi lära mycket av forskning på djur, men också åt andra hållet. Vissa ögonsjukdomar kanske vi ser på både en del djurslag och människan. Kan vi lära oss av varandra hur man behandlar och förebygger? Påverkar bandet människa-djur hur människor och djur mår? Jag menar, väldigt många människor har sällskapsdjur. Vad har det för effekt på vårt välbefinnande, vår hälsa? Och vilka risker skulle det kunna ha om vi smittar varandra? Man använder till exempel i vissa studier, det här vi pratar om miljörisker. Man har kommit på att man kan använda katter som lite grann som uppfångare. Vi vet ju hur katter beter sig inomhus, de är överallt. Och samlar på sig damm högt och lågt och in i skrymslen och vrår. Och därför är de kanske mer exponerade för en del typer av miljögifter än vad vi människor är, som kanske inte så ofta krälar på golvet. Kan man då använda katterna som ett sätt att fånga upp sådana här risker? Så den typen av funderingar ingår i det som vi kallar för One Health. Det är de tankesätten att arterna är inte fristående från varandra, utan det hänger ihop. Om vi då talar om antibiotika, tar som ett exempel här. Man är ju med all rätt väldigt bekymrad över detta med antibiotikaresistens, som är ett mycket stort fenomen globalt sett och även i Europa och lite grann i Sverige. Jag kommer tillbaka till det. Och då finns det någon som tycker att man borde nog förbjuda det i djurhållningen för att inte riskera att antibiotikaresistensen ökar. För ju mer man använder, ju större risken att resistens utvecklas. Jag tror att det tankesättet är farligt, därför att det löser inte problemet. Vi ska använda antibiotika till de som behöver, djur och människor, men bara när vi måste. Inte som tillväxtbefrämjande, och det är förbjudet i både Sverige sedan 80-talet och i EU senare, men ändå vid det här laget. Så lite som möjligt för generell behandling av grupper och flockar och besättningar, utan bara just de djur som verkligen behöver det. Men däremot som sagt enskilda djur, definitivt. Och det är inte där resistensproblematiken uppstår i stora drag. Den kan givetvis göra det, men det stora problemet ligger inte där. Så att det är just det här att inte slabba för mycket och göra det bara när det verkligen behövs. Så klarar vi nog att kunna använda antibiotika till både djur och människor framöver. Den diskussionen är en typisk One Health-diskussion. Jag menar, vi måste av djurskyddsskäl kunna behandla sjuka djur. Antingen behandla eller avliva, det är ju så. Vi kan inte bara låta dem gå där tills de självdör eller överlever efter en lång och plågsam sjukdom. Och ibland är det kanske så att vi inte ska försöka att använda en massa antibiotika och behandla om vi tror att prognosen är dålig. Ibland så får man acceptera att nej, här är det bättre att avliva djuret. Men av vissa fall när det finns goda skäl, djurskyddsskäl att behandla, eller ekonomiska skäl i vissa sammanhang. Då kanske inte så mycket i ett svenskt perspektiv, men om man tänker sig den fattiga familjen i tredje land med som har en ko och vars överlevnad lite grann hänger på att de får den mjölk som kon producerar och den årliga kalven för att kunna sälja för att ha någonting att byta med. Då är det nog vettigt att behandla om det är ett lidande som går att behandla och den kommer att bli bra. Så att antibiotika till djur behövs, men i begränsad omfattning.
precis som till människor. Vi ska inte heller där slabba i onödan, utan spara antibiotikan tills den behövs. Och där jobbar man ju mycket mer aktivt idag än vad man har gjort tidigare. Även om det finns en del kvar att göra, och framförallt är det väldigt stora globala skillnader. Jag får ibland frågan om det här sparsamheten med antibiotika, att inte nödvändigtvis behandla alla för säkerhets skull, helst i förskott. Kan inte det leda till djurskyddsproblem? Tänk om de blir sjuka. Och ja, det händer att djur blir sjuka, det blir de även om man trattar i dem antibiotika. Men generellt så skulle jag vilja hävda att det är tvärtom. Alltså om man använder antibiotika i tid och otid, vilket kommer att resultera i stora resistensproblem, då kommer vi att få ett problem med djurskyddet, för då kommer vi inte kunna behandla de djur som verkligen behöver bli behandlade. Så att den här restriktiva hållningen är tvärtom en förutsättning för ett gott djurskydd på sikt. Men det finns felanvändning och överanvändning av antibiotika, i synnerhet globalt. Den här bilden ni ser på kycklingstallet, det där är inte en svensk anläggning, men det är ett annat EU-land, så mycket kan jag säga. För det är ju så att man kan använda det vi kallar för antibiotikaparaplyet som ett sätt att kompensera för dålig djurhållning. Om djuren går för tätt, man har för dålig rengöring, för mycket smittor som cirkulerar, fodret är för dåligt och så vidare, så kan man ändå få djuren att hålla sig hyfsat friska om man hela tiden ger dem antibiotika. Men det är ett sätt att cover up, ett sätt att dölja dålig djurhållning som utan det här antibiotikaparaplyet som skydd skulle ha resulterat i hög sjuklighet och kanske dödlighet hos djuren. Så att låta sånt fortgå genom att använda antibiotikaparaplyet, det är ju etiskt förkastligt, tycker jag då personligen. Och dessutom så driver det antibiotikaresistens. Så att dålig djurhållning kan understödjas och vidmakthållas genom kraftig antibiotikanvändning, men det är inte det vi vill se. Tvärtom, utan hellre att man då genomför de åtgärder som behövs för att djurhållningen ska bli både hälsomässigt och djurskyddsmässigt acceptabel och då inte behöver använda så mycket antibiotika. Och som jag sa, att det är felanvändning och överanvändning av antibiotika är ett hot mot djurvälfärden. För att det blir svårt att behandla vanliga men kanske plågsamma smärtsamma sjukdomar om man har en stor spridning av resistenta bakterier då, som ett resultat av att man har använt antibiotika fel och för mycket. Och detsamma gäller ju människor. Många av de här bakterierna är inte artspecifika. Det har man sett i flera länder, att i Sverige har vi varit faktiskt förskonade, men i många länder har man sett att till exempel en spridning av resistenta bakterier från grisar till grisbonden, till grisbondens barn, till grisbondens barns kompisar och så vidare. Och den utvecklingen vill vi verkligen, verkligen inte ha. Och likaså kan det givetvis gå åt andra hållet. Det har ni ju sett nu i coronatider, att människorna som jobbar på gårdarna har spridit viruset till minkar till exempel. Nu är det ett virus, där har vi inte antibiotika, men på samma sätt så kan givetvis vi människor sprida resistenta bakterier till våra husdjur om vi har tät kontakt. Tittar man då på den nordiska erfarenheten, så är det ju så att Sverige och våra grannländer är välkända för att vi har hög djurskyddsnivå generellt, genom lagstiftning men också genom olika typer av frivilliga program. Och trots det så har vi den lägsta antibiotikaförbrukningen i EU. Ni ser där de nordiska länderna inringade. Det är alltså inte så att vi har dåligt djurskydd för att vi använder lite antibiotika, utan kanske snarare tvärtom. Vi har bra djurskydd och bra djurhälsa, förebyggande arbete, och därför behöver vi inte använda så mycket antibiotika, och därför har vi låga nivåer av antibiotikaresistens inom både då veterinärsidan och humanmedicinen, alltså människor. Sen reser folk, det är risk att man får med sig resistens, det gäller både djur och kanske ännu högre grad människor. Så vi är inte isolerade, vi kan inte slå oss till ro och tänka att ja, men här sköter vi oss bra. För då har vi då varit på semester i Sydostasien och varit tvungna men har skurit sig fingret och behöver gå till en klinik och få hjälp och sådär, så är det väldigt stor risk att man har med sig bakterier hem som man inte vill ha. Och även utan att besöka vården faktiskt, tyvärr. Men som det är idag så kan ju både våra lantbrukare, veterinärer och forskare och läkare vara stolta över att vi har kommit så här långt när det gäller antibiotikaförbrukningen hos både djur och människor. Det som jag då sysslar med i Skara är ju att jag sysslar mycket med djurskydd, fokus på förebyggande djurhälsovård, både vad gäller då hälsa och beteende för djurens skull men också för djurägarnas skull.
För det är mycket roligare att sköta friska, glada djur än att sköta sjuka djur som far illa. Det är ju så himla självklart. Men man måste liksom se att det finns inte en motsättning mellan djurskydd och djurägarens intresse i de allra flesta fall, utan där vill man samma sak. Sen får det inte kosta för mycket. Det är ju det som det handlar om också, naturligtvis. Och för konsumenterna, för man ska kunna äta de här produkterna med gott samvete. Vad är då One Welfare? Det var ett paraply till. Vi har pratat om One Health-paraplyet, vi har haft antibiotika-paraplyet och nu kommer vi att introducera One Welfare-paraplyet. Och jag inser att texten här är väldigt liten, för jag kan knappt läsa den själv. Men jag ska berätta lite istället. Det har ju att göra med att det inte bara hälsan hos människor och djur som hänger ihop, utan att djurvälfärden och människors välfärd, människans välbefinnande, hänger ihop. Sådana här saker som våld i nära relationer, där vet man genom olika forskningsstudier att finns det våld mot vanligen kvinnor och eller barn i en familj, så ligger också husdjuren illa till. Då drabbar ofta våldet även djuren. Har människan fattigt och svårt att finna mat, så är det inte lättare för djuren att få den möjligheten. Är man hemlös som människa, så påverkar det de djur man äger. Där kan behövas ett stöd till både djuren och människan. Och där finns sådana, till exempel kliniker som då, precis som det finns tandvårdskliniker som tar emot hemlösa utan kostnad och hjälper dem, så finns det veterinärkliniker som tar emot hemlösas djur utan kostnad för vaccinationer och liknande. Så att där är att jobba mot till exempel rabies, som är en smittsam sjukdom, ger ju givetvis ett bättre djurhälsa för de djur, hundar till exempel, som annars hade fått rabies. Men också en annan attityd hos människorna i området, om vi pratar lösspringande gatuhundar och så. Om man inte längre behöver vara lika rädd för de här hundarna, för man behöver inte riskera för rabies ifall det skulle råka vara så att man blir biten. Det påverkar hur människan interagerar med djuren och påverkar därför djurens välfärd. Mår djurägaren dåligt, bonden, så ökar risken att djuren far illa. Orkar man inte med sitt eget liv, så är det svårt att också se till att korna eller grisarna får sina behov tillgodosedda. Så att det här handlar inte bara om hälsa, utan One Welfare-begreppet vill vidga det till att handla om både hälsa och andra aspekter på välbefinnande. Och jag tror att det är ett sätt att tänka som vi kommer att jobba mer med framöver. För både människors och djurs skull. Och ser man det här ur ett EU-perspektiv med både djurhälsa och djurskydd, så är det, tycker jag, viktigt att man undviker ett så kallat race to the bottom. Alltså att en tävling om att göra så lite som möjligt. Där man konkurrerar genom att vara sämst och billigast. Utan hellre konkurrerar genom att kunna erbjuda produkter som är, om nu pratar kött, mjölk och så vidare, som är säkra att äta. Jag kommer som konsument inte att få salmonella eller någon annan sjukdom. Men jag säger också kan äta med gott samvete, för jag vet att djuren har behandlats väl. Så att hellre att man konkurrerar på det hållet än på att bli så, vara lägstbjudande så att säga. Sen handlar det om regelverk. Och det handlar ju återigen om både hälsa och välfärd för djuren. Och där är det en kombination av forskning givetvis. Det ska finnas en solid forskningsgrund, men också etiska grundprinciper. För forskningen kan aldrig komma fram till vad som är okej. Forskningen kan säga att du får sämre, vad ska vi säga, till exempel får sämre djurhälsa om du har 15 kalvar i den här boxen istället för 5 i en viss storlek. Men den kan inte säga om det är 5 som är rätt, eller 10, eller 7, eller om 15 faktiskt ändå är okej. Det är ju en lagstiftningsfråga, det är en etisk princip. Hur mycket sjukdom tolererar vi? Hur mycket skador tolererar vi? Det är inte forskning. Vad vi tycker är okej är inte en forskningsfråga. Det är en etisk fråga. Forskningen kan tala om vad som händer om vi gör A eller B med djuren. Så det handlar lite mycket om schysst konkurrens. I botten behöver man en lagstiftning, tror jag. För det handlar om att lagstifta mot avarterna. Men sen samtidigt ska inte alla ligga och hänga på miniminivån, utan det är bra om man på olika sätt kan främja sånt som ligger över den här skämsnivån, som är den minst lägsta tillåtna nivån på djuromsorg och djurskydd. Utan istället försöka lyfta därutöver, vilket ju många vill om de får möjlighet.
mycket handlar om att arbeta förebyggande, och det handlar ju både då om smittskydd, One Health, den delen, och om djurskydd. Att ha utformat byggnader och utrustning och skötsel, inklusive då foder och så vidare, på ett sådant sätt att det främjar god djurhälsa och djurvälfärd, så minskar vi risken för både människors hälsa och välbefinnande och djurs hälsa och välbefinnande. Så det är lite resonemanget kring One Health och One Welfare. Så nu känner ni till begreppen i alla fall. Och lite, sen finns det inom det området forskning i alla möjliga riktningar. Det kan handla om att forska på en viss bakterie eller en viss bakterieresistens som drabbar både djur och människor ganska smalt. Men det kan också handla om att forska på hur upplever djurägare och lantbrukare till exempel det, när deras djur är sjuka. Hur kan man jobba med människor för att de ska vara mer intresserade av förebyggande djurhälsovård? Så det är hela spannet från det rent medicinska till vad som egentligen är mer samhällsvetenskap. Ja, då tänker jag att vi öppnar för frågor och kommentarer. Tack så jättemycket Lotta, det var mycket intressant, och jag vill be alla er som har frågor att skriva dem i chatt så kan vi plocka därifrån. Jag börjar med en förtydligande fråga, och kanske inte den enklaste, för det är just det här med ekosystemhälsa. Hur ska vi tolka detta? Ja, den är inte lätt, men det har ju att göra med att det finns någon sorts balans. Och ibland finns det en övertro på att ja, men det ska vara så naturligt som möjligt. Men det är egentligen inte det man är ute efter här. Men det är så lätt att rubbar man en art, till exempel om du pratar vilda djur, en arts förekomst, genom att man tycker att de är ett hot mot ens egna djur till exempel. Vi skjuter alla vargar för att vi tycker att de är otäcka eller äter upp fåren, vilket de stundom gör. Ja, vad händer då? Jo, vi slipper få våra får uppätna, det är sant. Men å andra sidan så kanske andra djurslag blir vanligare eftersom inga vargar äter upp dem. Och hur påverkar det i sin tur fåren? Då kanske vi får fler hjortar. Då blir det fler fästingar som sprider sig till våra får. Då blir fåren sjuka för den skull. Det handlar lite grann om det här systemtänket. Att inte bara tänka en art i taget. Jag har ett roligt exempel där. Jag är lite fågelintresserad. Och jag träffade på en konferens som handlade om tama djur. En representant för den indiska ornitologiska föreningen. Och jag fick liksom inte riktigt ihop det. Det var väl trevligt, men vad var kopplingen? Och då visade det sig att då var det så att i Indien så ger man mycket diklofenak-preparat, det är en sorts smärtstillande, febernedsättande, till nötkreaturen som ju är heliga och som därför ska tas om hand. Sen dör de likförbaskat, för att det där är ju inget som botar någon sjukdom, utan det är ju som sagt febernedsättande, smärtstillande. Och då läggs de ut i naturen. Och då tycker man att de har i alla fall fått dö naturlig död utan plågor. Problemet är att när gamarna sen äter det här så dör gamarna, för att det där är njurtoxiskt, väldigt giftigt det här preparatet för gamar. Så då var den ornitologiska föreningen givetvis intresserad av att det faktum att det nu bara fanns 5% så många gamar som det fanns för 20 år sedan. Det har också fått folkhälsoeffekter. Därför att när gamarna inte är där och äter upp kadaveren, vilka gör det då? Det gör hundarna. De vilda hundarna. Och vad händer då när de får mer och mer mat? Jo, då sprids det mer och mer rabies. Så man utgår ifrån att den här medicineringen av korna med ett tämligen meningslöst men smärtstillande preparat har lett till då att 95% av gamarna har försvunnit och att incidensen av rabies hos människor i vissa delstater har fördubblats. Och att just, det betonar väl, det svarar kanske inte på frågan, men det visar vikten av att tänka längre. Att tänka hela ekosystemet, vad händer med art B, C och D? Och då kommer ju även växter in om man drar det till nästa steg. Tack så jättemycket Lotta. Vi har en fråga i chatten, och det handlar om hur påverkas människors hälsa av att äta till exempel kött av djur som har fått i sig antibiotika? Det korta svaret är inte alls, för att antibiotikan har ganska kort. De flesta sorter har kort halveringstid, och det finns ju då det som kallas för karenstider. Det vill säga att har man
behandlat ett djur med antibiotika så får det inte slaktas inom en viss tid förrän man då vet att det har gått ur kroppen. Sen tas det prover på det vid slakt också. Så man ser att det finns ingen antibiotika kvar i, och skulle det göra det så är det så lite så det spelar ingen roll. Det är inte där problemet ligger primärt, utan det är just i att behandlingen av djuren i sig kan driva fram resistens hos bakterier som man sen kan drabbas av i andra sammanhang. Så om vi nu pratar om import av kött från USA till exempel, där man använder väldigt mycket antibiotika i djurhållningen, så är det inte det att köttet i sig är farligt att äta. Inte av det skälet, utan det är snarare så att det är farligt för den amerikanska grisbonden som med största sannolikhet bär på resistenta bakterier. Och när jag sen åker till Disneyland på semester, då kanske jag smittas av hans barn när de åker badar i plaskpoolen med mina barn. Alltså, det är den vägen det går. Det är inte själva köttet som är risken. Ja, det var en väldigt bra förtydligande. Men om vi nu pratar om One Welfare och så vidare, diskuterar vi överhuvudtaget frågor om djurvälfärd för djur i fångenskap som vi har för turism eller besökarändamål? Oh ja, det gör vi. Därför att det är ju en del, alltså, jag har varit runt på i rent studiesyfte en del, vad ska vi säga, djurparker i andra länder. Och jag måste säga att det påverkar min välfärd väldigt negativt. Jag blir ofta bara ledsen. Och även en del svenska anläggningar tyvärr. Och därför att jag ser att de här djuren far inte väl. I andra djurparker kan det vara tvärtom. Jag ser att här är djuren väl omhändertagna och behöver inte behandlas med lugnande eller antibiotika för att de hålls i usla miljöer, utan tvärtom kan föröka sig och kanske till och med kan vara en hjälp för att återinföra arter som annars är hotade i det vilda. Så att det hänger definitivt ihop. Djuren i fångenskap är inte en isolerad population, utan används ju i vissa sammanhang för såna här återintroduktionsprogram och för hotade arter. Men kan givetvis också vara en risk för både människors hälsa och människors välfärd beroende på hur de sköts. Och även tvärtom, man kan ha djur i djurparker som smittas av människor, och det här har man blivit mer medveten om på senare år, att vi som besökare kan föra med oss saker. Och det gäller även bondgårdar, när man kommer in på en kycklinggård till exempel, så får man alltid tvätta händerna och ta på sig överdragskläder, och folk tror ju gärna att det är för att de inte ska smittas av något från kycklingarna, men vi som har jobbat med kycklingar vet att det är tvärtom. Det är för att inte besökarna ska dra med sig något elände in till djuren. Ja, vi har ju till och med några, inte riktigt djurarter, men i alla fall djurrasar som är helt unika för just fångenskap eller en sånt, för att den avlas på ett sätt i fångenskap, att man korsar varianter av raser som inte skulle finnas tillsammans i verkligheten. Så det är en... Och frågan är vad som händer om de där kommer ut i det vilda. Är de då ett hot mot andra arter? De ska aldrig komma ut i den vilda. Det kommer bara där för att befolka just... Men det händer likväl. Även sånt som inte ska hända händer. Det är som Harrisburg. Och det har hänt. Just såna här på fågelsidan är vanligt med konstiga korsningar från djurparker av änder till exempel som har korsat sig. Mm. För att de i djurparken inte kan välja någon artfrände, det kanske inte finns någon. Så kommer de ut i det vilda. Likaså såna här falkenerarfalkar, som jag då personligen tycker är ett elände. Där man korsar olika, det kan vara tatarfalk och jaktfalk till exempel, för att få duktiga då falkenerarfalkar. Och det är av arter som är ganska låga i numerären i det vilda. Det är inte käckt när de här rymmer då och kommer ut och parar sig med sina vilda släktingar. Så att det finns ganska stora risker med det. Absolut, absolut. Men du har berättat väldigt tydligt och eller nästan som en självklarhet med One Health och One Welfare. Men frågan är, hur finns det en internationell samsyn där? Eller har vi, när vi tittar på One Health global begreppet och resonemang, tar det hänsyn till olika kulturer och religioner? Eller så har man en helt annan uppfattning om One Health i India, som du nämnde tidigare? Bland forskare, som ju ofrånkomligen är de jag träffar mest, det är bara att erkänna, så finns det en ganska god samsyn. Det finns globala One Health-kongresser
där vi pratar om sånt här och de här frågorna om forskningen. Och där har man i mångt och mycket en samsyn. Det kan finnas lite olika traditioner och så vidare. Men det man också gärna tar upp där, det är det, man kopplar det till det som kallas för EcoHealth, som också är det här hela ekosystemdelen. Och det som ofta kommer in där är just hänsyn tagen till det som man kallar för ursprungsbefolkningar. Deras kunskap, deras traditioner, men också att vi inte ska bara pracka på folk vårt sätt att se på hälsa och medicin, utan vara lyhörda i det. Dels för att det är en fråga om respekt, men också därför att det dyker upp ibland till exempel olika typer av behandlingar som man traditionellt har använt i vissa regioner eller områden som vi kan ha nytta av i västvärlden. Så att det här är inte nödvändigtvis ett västerländskt koncept. Det är i alla fall inte avsikten. Utan här försöker man vara öppen för inspel från olika håll och hjälpa varandra, så att säga. Tack. Det har kommit en följefråga om just falkenering. Och det är de hybridfalkar som du nämnde, är de fertila eller? Det kan de vara. Det är lite olika på olika hybrider. Och de är troligen inte fullfertila, men ändå tillräckligt för att, om vi nu säger att vi har en hybridhanne, att den ska lägga rabarber på en hona, så att den honan, så att säga, inte får unga med någon av sin egen art. Och alltså tas den, så att säga, indirekt kommer ju den ur avel. Och det kan i sig vara ett problem när man har en liten population. Det kan också vara så att det vara så i vissa fall att man får fertila avkomma. Det är lite olika på olika arter. Oftast så kanske man får en sämre kläckbarhet, och får färre ungar och så vidare. Det är sällan så att det är liksom lika bra som för originalet. Men man kan inte utgå ifrån att hybriderna är sterila, tyvärr. Okej. Om vi pratar då lite om den striktare regler vi har haft nu inom Sverige för länge, men också inom EU lite mer recent. Hade påverkat djurhållningen till att införa mer förebyggande åtgärder om vi jämför det med USA, ja, och så vidare? Definitivt. Det finns en annan medvetenhet om att inte bara behandla, utan man jobbar förebyggande med smittskydd, biosäkerhet, det här med byta av skor och kläder när man kommer till en gård, att se till att inte gnagare och småfåglar kommer åt fodret och kan smitta det. Men också alltså rena skötselåtgärder, att man ser till att hålla så rent så att djuren inte blir kalla och sjuka och eländiga. Man ser till att värmebehandla fodret så att det inte sprider smitta. Och även för ett djur som blir behandlat med antibiotika och blir friskt, så hade det ju varit bättre att inte bli sjukt alls. Så det är en klar djurskyddsvinst i det i sig. Så att det finns en helt annan medvetenhet, skulle jag vilja säga. Och det tar tid att ändra, för det är klart att man vänjer sig. Ja, men är det så här, då behandlar vi med det. Tar vi preparat A, är det den här sjukdomen, så tar vi preparat B. Och det är en mental omställning för djurägarna, och det ska inte föraktas. Men där får man hjälpas åt då, veterinärer, rådgivare, inspektörer och djurägarorganisationer, så att man drar åt samma håll. För i slutändan så är man ju nöjda med detta. Bra, men nu vi har ju en, som vi pratade, nu nämnde också tidigare, vi har den striktare regelverket ibland och bra djurvälfärd och djurskydd. Men vi vill helst ha lite mer än det minimumnivå. Och en incitament där är ju certifiering. Men min fråga där är, den certifiering, är det framförallt så att konsumenten kan känna sig tryggare eller inte mer besvärligt, eller är det några certifieringar som verkligen gynnar djuren också? Det finns alla sorters certifieringar. Och där, vad som är bäst hänger ju lite grann på vilka värderingar var och en har. Är man av uppfattningen att djuren blir lyckligare av att få gå utomhus till exempel så mycket som möjligt när vädret så medger, ja, då kanske man tycker att ekologiskt, även om djuren inte kanske är friskare, att bara det mervärdet att de får röra sig utomhus i friska luften är vad jag som konsument vill se. Jag tror att djuren mår bättre då mår jag bättre som konsument. Medan någon annan konsument kanske tänker att nej, det viktiga för mig är att de inte drabbas av smitta. Det här med att gå ut är faktiskt en riskfaktor, de kan träffa vilda djur. Det är bättre att de hålls inne. Då tycker jag att en sån certifiering är viktigare. Så att det beror lite på vad man lägger i begreppet bättre för djuren. Och där har ju folk definitivt olika uppfattning. Bra, men
Ja, jag håller med. Jag har varit väldigt intressanta diskussioner om de som påstår att katterna ska absolut inte gå utomhus och andra, ja men här, katterna är arbetsdjur som tar hand om smågnagare. Så det är en intressant, det absolut finns olika. Ja, går de ut så är det en risk att de blir påkörda och då får de dålig välfärd. Å andra sidan så kanske en katt som går in i en lägenhet hela tiden och är ensam hela dagarna, hur kul har den? Och hur väger man det mot det ena mot det andra? Där finns det väldigt mycket uppfattningar. Och den, det är en intressant fråga. Vi var in på det tidigare och det finns i One Welfare också. Mental hälsa hos djur och människor, hur hänger de ihop? Jag får alltid den exempel. Ja, om man klappar hundarna, då går blodtryck nere på både dig och på hunden. Men det måste väl gå lite längre än bara så? Ja, det gör det. Och det finns ju, alltså det finns rätt mycket forskning som visar att människor blir lugnare och mer avslappnade av många människor. Det här är återigen, nu vi förenklar och generaliserar av att umgås med djur. Är man hundrädd så klart man inte blir lugnare. Men de allra flesta människor mår bra av att umgås med djur. Det finns studier som visar att det som jag gör nu, liksom, vilket ni inte ser, sitta och titta ut genom fönstret på alla fåglarna vid fågelmatningen har en lugnande effekt. Att ljudet av fågelsång får människor att känna sig mer harmoniska. Det finns sån forskning. Att närhet till naturen i sig, inklusive djuren, påverkar vårt mentala välbefinnande. Men det är också så att för djurens del, när vi pratar om våra tamdjur, de är ju, trivs ju ofta i människans sällskap. Så det finns en ömsesidighet i det. Så har man ett sällskapsdjur som man uppenbarligen ser att det här djuret kommer till mig, den söker mitt sällskap. Det kan också vara väldigt viktigt för att någon människa ska känna sig omtyckt och behövd, särskilt om man är ensam. Det kan handla om allt ifrån mobbade barn till ensamstående gamla som har svårt att ta sig ut. Att sällskapet av ett djur kan göra väldigt stor skillnad för välbefinnandet. Sen har vi det rent fysiska, alltså hästar som alltså människor som rider, det är motion kan jag säga, det är inte bara sitta där och kuska runt. Folk som har hund kommer ut i större utsträckning och rör på sig än vad andra gör och så vidare. Så det hänger, vilket i sig är både då fysisk och mental hälsa, är det relevant för. Så att, samtidigt som det också då kan gå åt andra hållet, att mår man som djurägare dåligt kan man få tröst i sitt djur, men man kan också försumma djuret om man mår så dåligt så man inte klarar av att ta hand om det. Tack, ja, men det är härligt. Jag sitter här med en snarkande hund under stolen, så jag hoppas inte att det kommer över systemet. Men en avslutande fråga då. Vem på SLU kan eller bör engagera sig i One Health eller One Welfare-frågor? Jag tror att en kortare lista om du frågar vem som inte ska engagera sig. För mig, det här är något som väldigt många på SLU har anknytning till. Och det är alltså inte bara veterinärerna. Även om då jag och Susanna Stenberg-Leverin är de två som sitter i styrgruppen för just One Health Sweden. Men vi har ju kontakter med till exempel SLU-are i Umeå på viltfisk och miljö som ser kopplingen där. Och det finns mikrobiologisidan och så vidare. Det finns nu den här plattformen One Health. Vi ser användningen av djur i rehabilitering och terapier och i vården. Så det finns väldigt, så stadsplanering är en sån där fråga. Jag har sett ett exjobb där man tittade på hur man ska designa vandringsstigar i stadsnära områden för att minska risken för att folk får fästingar när de går där. Så att det finns liksom One Health-kopplingar även till landskapsarkitekterna och så vidare. Så jag har väldigt svårt att hitta någon på SLU som inte skulle vara berörd. Ja, det var svaret jag var efter. Och med detta vill jag tacka dig Lotta för en väldigt fin föreläsning och härlig diskussion. Alla som var med för ert intresse och väldigt fina frågor som vi kunde diskutera. Och jag hoppas ni kan vara med på nästa Värt att veta lunchmöte. Så med detta tackar jag er allihopa och önskar er trevlig fortsättning. Kul att så många ville vara med och lyssna. Hej då! Hej då!